Hej och hjärtligt välkomna. Det kommer bli ett spännande fredagsprogram. Det är ju så att vissa intervjuer stannar kvar i hjärtat lite längre än andra. Och en sån gjorde jag faktiskt 2010, det känns länge sedan nu. Och då var Jonas Helgesson här som är skådespelare, ståuppkomiker och CP-skadad. Och när han pratade om sin mamma, då blev det starkt. Jag har haft ungefär 250 föreläsningar hittills. Och jag har också haft 250 tacktal till min mamma. Och min mamma betyder hon betyder allt. Jag hade aldrig gjort det som jag gör idag utan att få känna att jag älskar för den jag är. Att min mamma hela tiden har sagt vad jag kan, inte det som jag inte kan. Välkommen hit. Båda två. Jag blir rörd bara att titta på det där. Jag Lena, också. Ja. Och Jonas. För man blir ju så nyfiken på dig, tänkte jag. Vem är du som är så klok? Och Jonas berättar ju så mycket mer om dig och hur du gjorde. För att få ett barn med en CP-skada, det är ju som att lära sig någonting helt nytt. Gå in i en helt ny värld. Ja, det var ju en stark kärleksförklaring för mig. Jag blev jätterörd. Ja, jag förstår det. Jag är nästan att gråta själv. Men ja, han uttrycker ju något jättestarkt här som jag känner att jag inte riktigt når upp till. För jag har aldrig känt mig som någon stark person som orkar allting och klarar allting. Men ofta har jag känt mig som en vanlig mamma som ställer upp för sina barn när det blir problem och jobbigt, och det har jag alltid velat göra. Men det är klart, en extra plats i hjärtat har han ju på grund av att jag har fått hjälp honom mycket. Jag tycker du liksom förringar lite din insats, eller hur Jonas? Ja. För jag tänker så här, när jag läser, du har skrivit en bok, vilket jag tror var väldigt bra för dig. För den heter just CP-barnet, kampen, sorgen och glädjen. Där du faktiskt fick gå igenom lite av dina egna känslor. För du hade ett väldigt fokus på Jonas. Ja. Och då tänker jag lite grann att om man börjar från början, när man är en väldigt komplicerad förlossning. Ja, det var det. Ni höll på stryka med faktiskt båda två. Det var ytterst nära, så vi höll på att dö alltså. Ja. Och då får du reda på sen att ditt barn har en CP-skada. Vad är din första reaktion då? Ja, det dröjde ju 5 månader innan jag fick veta. Jag såg tecken som jag förstod att något stämde inte. Men jag visste inte att han just hade fått en CP-skada. Men det var ju en chock, måste jag säga. Det var ingen som tog hand om mig eller förklarade riktigt vad detta innebar, så att jag fick ta reda på mycket själv och liksom tänka att jag måste göra det bästa av det här. Han måste bli bra, det var min tanke. Han måste bli bra från det här. Han måste bli botad från CP-skadan, ja. Tänkte du så? Ja, jag trodde på något sätt att om jag bara tränade honom tillräckligt mycket så skulle han bli helt bra. För jag visste inte att... För du accepterade inte heller, när man läser boken får man en känsla av att du accepterar inte den här CP-skadan. Nej, jag accepterade inte att den skulle på något sätt ta över och ta någon plats och bli det enda som vi sysslade med hemma. Det skulle vara hans CP-skada. Utan jag tänkte att ju mindre jag pratar om den, ju fortare går den över. Ja. Men när man sen läser och förstår att, och jag har ju också följt dig och när du håller dina tacktal och så förstår man ju att det är två envisa människor som tillsammans med mycket humor försöker göra samma sak, att det är inte handikappet utan det är Jonas som står i fokus. Ja, precis. Och så har det varit. Men det här har inte varit lätt för dig. Nej, det har varit en kamp som jag har som underrubrik till boken. Det har varit en kamp
inom mig själv. Mm. Alltså jag har kämpat en kamp här inne om att inte vilja visa utåt hur jobbigt det är, utan jag ska ha en glad mask och jag ska vara den. Varför skulle du ha det? Ja, det var en bra fråga. Ja. Det blev så. Att du vill inte ha medlidande. Nej. Och du vill inte att Jonas skulle få medlidande? Nej, jag vill inte tycka synd om honom. Och jag vill ingen skulle tycka synd om mig eller om honom. Mm. Utan jag hade en glad mask och trodde att jag var den duktiga flickan helt enkelt som skulle klara det här. Mm. Och det gjorde du ju. Och det gick du till en viss gräns, för du fick ju efter ett tag också släppa fram dina känslor. Ja. Det var nog viktigt att de kom fram, och jag tror att det är viktigt att man släpper fram sina känslor. Jonas, din mamma som du har beskrivit så härligt, det är ju en hel familj som har varit runt omkring dig, och du har varit älskad, så har du känt. Men det verkar som det är du och din mamma som fightas ihop mot fördomar, mot hinder, eller hur? Absolut. Utan din mamma hade jag ju aldrig gjort det jag gör idag. Nämligen är en väldigt populär ståuppkomiker till exempel. Ja, och att jag har ett eget barn. Framförallt det. Det blir extra tydligt när jag ser min egen dotter. Mm. Att det börjar fatta hur mycket min mamma har älskat mig. Mm. När jag älskar min dotter. Ester som är snart 2 år. Vad känner du när du ser Jonas med sitt barn? Ja, vad ska jag säga? Överväldigad. Jag blir så gripen när jag ser att han bär omkring på sin dotter. Han som inte kunde bära upp sig själv när han var liten, utan jag fick alltid bära honom i åratal. Och nu lyfter han upp sin dotter och han bär henne. Ja, hon kan ju gå själv, men ändå som min pappa och sitt barn. Ja, det är det starkaste jag upplevt på länge. Verkligen. Och nu börjar jag gråta igen. Och snart kommer en till. Eller hur? Ska du bära på 2? Det klarar han säkert. Ja. Jag måste säga det att Ester har betytt mycket för mig. För att Ester är liksom den första människan i mitt liv som inte vet att jag har en CV-skada. Hon har liksom ingen aning. Du är hennes pappa. Och att varje dag få spegla sig i den spegeln, då blir jag normal på riktigt. Hur känns det? Jättemärkligt. Att jag har alltid träffat människor där man behöver tala om sitt funktionshinder på ett eller annat sätt. Men med Ester kan man liksom stunta i det. Och bara leka med bilar. Och det gör mig otroligt. Jag tycker att livet har blivit större. Vad händer när Ester frågar, vad är det med dig pappa? Du är inte som andra pappor. Jag har tänkt på den frågan. Mm. Och jag tror att hon kommer ställa den frågan kanske om något år. Och då kanske vi sitter och äter glass. Och så ställer hon den frågan. Och så säger jag typ, ja, när jag föddes så fick jag en skada. Det är därför jag är som jag är. Och då är jag ganska övertygad. Och jag hoppas att hon säger så här,
Kan jag få mer glass? Mm. Det är ju roligt också med er, för ni har så mycket humor. Och jag kan tänka mig att det har varit bra att ha det. Ja, att det... kunna skratta. Ja. Nu bytte ni plats för att du inte skulle få en höger. För ibland åker din höger hand ut. Och det gör ni på ett väldigt roligt sätt. Det känns som att det här har varit ett bra verktyg för er att ha humor. Jo, men det är livsnödvändigt att ha humor. Det är ett sätt att på något sätt hantera de svåra känslorna och svåra upplevelser som man har. Måste man ha en humor som liksom lägger sig över som en läkande salva över det som känns hårt och svårt. Och det är nödvändigt med humor. Det är det verkligen. Men jag tänker också på att du har varit ganska tuff. Alltså utifrån sett har det sett tufft ut. Jag vet, du beskriver, och Jonas har också berättat om det. Ni är ute och spelar golf. Du är ute med pappa. Och rullstolen är då med. Och då tar... din mamma, då tar du rullstolen, Lena, ja. Och packar in den i bilen och sen är den borta. Ja, det var väl kanske inte riktigt genomtänkt beslut. Nej. Men han kommer hem efter en hel dags runda på golfbanan och säger: åh mamma, idag har jag gått en mil. Och då tänkte jag, en mil? Han kan ju knappt gå när vi är ute och handlar, och då ska han åka i rullstolen för han orkar inte gå, och säger han: har du gått en mil? Ja, det tror jag det är, säger han då. Ja, då går jag helt sonig ut i garaget, tar fram rullstolen, viker ihop den, lägger den i bagageluckan på bilen och kör bort och gör mig av med den. Och på den vägen är det? Ja, ungefär. Då måste du gå? Ja. Och det går? Ja, min mamma har varit lite som... jag brukar säga att mamma är lite som en GPS i tanken... GPS? Ja, okej. Okay. Jag kan vara lite vilsen i mina tankar. Jag kan tänka dumma tankar om livet. Jag kan tänka att jag inte är viktig. Jag kan tänka att jag inte kan någonting. Och då är mamma lite som en GPS. Som leder mig till ett tanke. Mm. För att mamma hela tiden talat mycket till mig. Att jag duger som jag är. Att jag ska fokusera det som jag kan. Att jag inte är sen. Mm. Utan jag är grov. Jag är Jonas. Mm. Och det är många av de tankarna som har fastnat. Mm. Och de ligger där än idag. Mm. Och leder mig ganska på ett väg. Mm. Har du gjort det här utan egentligen att tänka efter? Det är ingen plan du har. Nej, någon plan har jag inte haft. Utan man är väl lite som man är som människa. Mm. Kanske att jag har vissa... rätt praktisk låter det som också. Ja, jag är nog ganska praktisk. Mm. Och sen har man väl olika anlag kanske från sina föräldrar och värderingar och tankar kring livet och hur man ska vara i olika situationer. Men man vet ju inte hur man agerar när man kommer i en kris. Det är ju jättesvårt att veta, men det här var för mitt det var sätt. En kris. Det låter ju kanske lite som att du på något sätt från början visste hur du skulle göra det här, men du har också haft väldigt svåra stunder. Och de har du inte visat nästan för någon, skriver du boken, utan det har du behållit för dig själv väldigt mycket. Ja, det har jag. Varför vet jag inte heller varför det har varit så. Men jag hade ju många vänner under tiden när Jonas var liten som också hade barn i hans ålder. Och jag ville inte visa känslor. Jag var rädd att de skulle tycka att jag kanske beklagade mig eller att jag blev lite tråkig i gemenskapen som bara satt och var det jobbigt och var det jobbigt. Utan jag liksom... jag ryckte väl upp mig då och såg glad och stark ut. Fast inombords så mådde jag ju inte alltid så bra. Du beskriver också hur ni åker på semester tillsammans, du och din man. Och Jonas är då för första gången ifrån dig. Mm. Och då får du tid att släppa fram dina känslor. Ja, det hade gått 7 år då. Mm. Och jag hade ju tryckt ner alla känslor, alltså var jobbigt och...
Och då har vi ett samtal där på Mallorca, min man och jag. Och då kommer det fram. Mm. Då börjar vi prata och då släpper jag det här. Liksom, öppnar min innersta dörr och så kommer känslorna fram. Och då bröt jag ihop. Mm. Kan man säga. Jag fick en kollaps. Alltså jag mådde jättedåligt. Mm. Hur kom du tillbaka sen igen? Ja, av läkarvården så fick jag en burk piller. Som jag skulle ta när jag kände att hjärtat rusa och jag blev alldeles darrig. Och... Mm. Så det använde jag väl mig av från och till nu, under några år. Mm. Men sen, jag kunde ju trappa ner lite allt eftersom jag såg också att det gick bra för honom i skolan. Och jag kände mig trygg med att han var i skolan och de tog hand om honom där. Och så började jag arbeta och det lades till mer och mer att jag växte liksom och kände mig starkare. Mm. Så till slut kunde jag sluta med det här. För det har ju du sagt, vet jag Jonas, att det är vanligt när man där du ser föräldrar till handikappade personer inte släpper taget riktigt om sina barn eller klipper av navelsträngen. Det är precis som de inte riktigt litar på att det här kommer fungera. Men det har i alla fall din mamma gjort, eller du har klippt av den själv, jag vet inte. Jag skulle ju flytta. Och då skulle jag egentligen flytta till Göteborg, alltså där vi bor, till en lägenhet. Men det gick inte så bra. Det var lite för nära. Det var för nära? Det kändes som att jag inte fick den där egna luften. För det är lika viktigt att du får känna att du faktiskt fixar det här. Ja, jag har alltid haft en längtan att leva mitt eget liv. Så att jag flyttar till Malmö. Av alla ställen. Lite för att mamma inte kunde ringa mig och liksom säga och det mat om en timme. Utan jag fick liksom fixa det själv. Ett utrymme att jag allting på egen hand. Och det var viktigt för oss. Kan jag tänka. Det var det. Vad har du känt då, Jonas, när du har läst mammas bok? För det har varit väldigt mycket fokus på dig, ditt liv, hur ska det gå, och det går ju bra. Men nu fick du läsa om mamma. Det var faktiskt lite överraskande att läsa om vilken kamp det faktiskt har varit. Vi har inte riktigt talat om just din kamp. Vi har talat om min kamp. Vad kände du då? Att det var lite egotrippat, eller du kanske borde ha frågat mamma? Ja, det kanske jag borde. Tidigare, men jag hade nog inte riktigt fattat vad mamma hade gått igenom. Jag hade bara hört vissa saker. Jag visste att mamma åt medicin ett tag. Men jag fattade inte varför hon åt den medicinen. Det var inget vi talade om. Det kanske var bra för dig, för det kunde ju varit för tidigt. Kanske att du skulle få skuldkänsla eller känna att det var du som var problemet, tänker jag. Det kanske var bra att det kom senare. Idag kan jag nog ta det på ett annat sätt. Jag kan verkligen bli ännu mer tacksam och förstå att mamma har liksom nästan gett upp halva sitt liv på grund av mig. Och det är helt otroligt. Det har jag inte gjort.
Nej, men... Jag tror... Idag, just när man... När jag läste om ett barnkalas i boken, då blev det så verkligt. Eftersom att jag har Ester nu. Mm. Och då skriver du att alla andra barnen på detta klaset kunde göra så mycket saker. Mm. Och mammorna som var med, de var nästan lite så här tävlande om sina egna barn och tala om hur duktiga de var. Och jag låg tydligen på golvet och gjorde ingenting. Och jag kan förstå mammas kamp att hela tiden mäta sig med de andra barnen. Mm. Den är lärorik för alla föräldrar, tycker jag. Ja, jag hoppas att jag ska kunna ge lite hopp och tröst till någon som undrar hur ska det bli, hur ska det gå. Mm. Det livet kan vända. Mm. Och även för föräldrar som får barn som Ester och som inte har några handikapp lär man sig väldigt mycket, tycker jag. Absolut. Tack för att ni kom hit. Ja, tack så mycket. Jättebra, tack. Ja, nu får jag...